Många känner igen henne som supermodellen som slog igenom i tv-serien Baywatch på 90-talet. Men nu har Pamela Anderson gjort en hel omvändning. När stjärnan dök upp framför kamerorna under filmfestivalen i Cannes hade hon en helt ny look. Med bakåtslickat hår och klänning från Vivienne Westwood fångade hon mångas uppmärksamhet på röda mattan. Den senaste tiden har flera reagerat på att Baywatch-skådisens utseende förändrats drastiskt. Pamela Anderson har också varit i ropet på grund av sin beryktade relation med Wikileaks-grundaren Julian Assange. Tidigare i år svarade hon kryptiskt på frågan i talkshowen Skavlan, trots att hon syns på bild med Assange i sociala medier.